Vad är det här, Britannien? Tycker ni inte om att få stryk? Men vad fan kom ni hit och irriterade för då, era jävla banditer? Kopiera norra Sverige. Det var fascinerande. Vad fan var ni tvungna att få en revolt efter att ni totalt får megastryk i det här kriget? Det går inte lite på turkarna någon enstaka gång. Bra, ni också på väg ner hit. Kommer ni kunna lösa upp det här väldigt bra och ordentligt. Ni skulle till och med kunna smyga er in där. De flydde därifrån. Ni hamnar i en konflikt här. Vilket betyder att vi hellre klämmer in det där. Det är så snabbt att gå igenom här. Nu är det de som attackerar. Jag tror inte de klarar av det här. Så. Gör en workers union. Jag skiter i vilket. Bara ni organiserar. För ni kommer ens att göra en kupp och bli kommunistiskt i mitt land. Så det gör ingen skillnad. Det lär väl vara bra för industrin. Av den anledningen så går industrin upp. Trots att vi är det här fördärvande kriget. Ni kan stå kvar exakt där ni står. Har ni inte dödat den här än? Nej, för de lyckas överleva varje gång ni attackerar dem. Ja, dägg ner dem en gång till då bara. Du är också på väg ner hit för att göra nötta. Hoppas i alla fall att du har som avsikt. Du lär äta upp den här armén. Så nu existerar inte den längre. Det värsta är att det är så bregrann så här att ta hand om. Hur känns det då, Britannien var ansvarig för så många människor som dör? Vad då? Är det ingen ny grej för er? Vad blir det med det här landet nu då? De fick demokrati och sånt. Ja, det var väl trevligt. Det skulle de säkert behöva. Nu behöver ni bara soldater för att hålla er i liv. Jag säger England, ni får en deal här. White Peace. Ni får en White Peace. Ni blir av med den största armén ni har i motståndarlaget. Nej, det dög inte alls det. Frankrike börjar pressa tillbaka tysken. Eller va? Jag förstår inte vad som händer där, men jag vet bara att England inte går in, som är så jävla irriterande. Reject, jag trodde faktiskt att det stod accepted där jag blev. Oh yeah, baby! Och så bara, jävlar vad vi... Nu är faktiskt vårt skolsystem väldigt effektivt där, såg jag. Du följer efter de här jävla sibambra och bryter nacken av dem. Du ställer dig här borta för det är där de kommer försöka smyga in. Du går ner dit. Vi skickar den största dit vi tror att de kommer gå. Och du går in i provinsen de är i. Det var dit upp de smög. Bra, då går du dit, du går dit. Den där kommer vinna oavsett vad. Jävlar vad prestige vi har sökt på oss. Perfekt, vi får helt enkelt gå med i fler onödiga krig och vinna ännu mer bättre strid. Det hade varit bättre att slå ner kineserna, men jag antar att de här får duga. Yes, kriget är färdigt och jag behöver inte bråka med de här jävla idioterna längre. Bra, det här stället som vi skickade dit vår gubbe, han är färdig nu. Så nu är det färdig administrerat där. Nu ska vi försöka bara suga oss ner hela vägen hit och göra det här integrerat så vi kan få ett fint hamnområde där. Mer byråkrater där. Då förbereder vi oss för det kinesiska kriget, för jag tror nämligen att vi får börja fabricate här. Om vi decreaser deras opinion. Vi kan ju kolla här. För jag tror inte vi får när vi har mobiliserade uppdragna. Men vi kan ju kolla hur starka de är eller hur svaga de är, så kanske vi kan göra det ändå. De är 26 stycken. För de nyss blev knäckta. De är fortfarande uncivilized, vilket är perfekt för oss. Vi kan göra en censur då. Perfekt, då kan vi få lite extra prestige. Vad underbart. Vi dramminerar det här då så att ni kan komma tillbaka till era familjer. Och vi var nästan färdiga med hela mobiliseringen. Det är mobilized, bra, tillbaka med den där jävel. Och så klämmer vi dit arméerna där de hör hemma. Du kan stanna här faktiskt, du som gick hit. Vi har lite på Tyskland. Märkligt nog för tillfället. Så du ställer dig där. Du ställer dig där. Du ska hela vägen upp hit. För det var här vi tog en jävla massa ifrån här för mig. Ja, det var en av dem som skickades upp dit. Du ställer dig där. Och sen skickar vi den sista här till det sista området här. Och det var väl där va? Så. Det var väl inga vi missade här som satt och bråkade och höll på. Enable social liberals. Vänta, det har jag inte varit med om förut. Social liberals, de brukar aldrig vara med annars. När jag kör. Jag vet inte varför. Det är kanske därför att jag råkar mördra, men vi låtsas som att jag inte brukar göra det. Bara den här enstaka gången. Så, ekonomin går upp i plus. Folk börjar få arbete. Folk mår bra. Folk trivs med att inte bli skötna på plats. Enkelt att tro. Alla är mer på väg dit de ska vara. Bra, då bygger vi nya arméer. Eller fler, för jag tror inte våra arméer riktigt tappar någon förstärkning. Vilket blir perfekt. Jävlar, vi kan bygga i Moskva här då. Ja, vi drämmer igång vår vanliga 6 stycken. Inte en enda polle på tanke på att vi inte finns igen på den närmaste 85 milen och en engineer. För jag menar, så länge artillerier är den viktigaste faktorn i att börja fas 3, då är vi snart färdiga med den här också. Då skulle vi faktiskt kunna producera massa direkt i vårt land. Vi skulle kunna göra att vi suger in ännu mer art också för mer precis. Men här tar också väldigt mycket i den här jävla administrationsskjutaflöjtan. Så det är också lite besvär. Jag tror faktiskt att vi har en riktig flotta här för en gångs skull.
That's pretty good. Bra, skick dit allting och så börjar förstärker vi den ännu mer. För så länge vi har skepp så vi kan bötta runt så är jag nöjd. Och så länge vi har ännu fler commercial raiders så duger också. De är lite outdated men de är bättre än ingenting. Så vi bryr mig kan göra fler clippers två till. Så bonkar ni ihop där så blir det helt perfekt. Mobilization size, bra. Det betyder att vi kan ta en ännu större smäll, ännu hårdare. Kultur, ekonomi, behöver vi verkligen bry oss om det. Administration är alltid bra. Vi drämmer igång lite extra pengar bara. Vem var det som vann det här kriget också med Tyskland? För ni verkar också ha avslutat er. Ert. Tyskland, ni är glada i mig, va? Ja, för jag var fan på er sida här nu. Det är bra. Frankrike, vad tycker ni om mig? Jag hjälpte er faktiskt i kriget. Gratis prestige bara för att låsa in lite folk. Ja, perfekt. They will not accept too many great powers. Det stoppar fan inte förra gången Frankrike. Alltså jag sitter och smör här som jag får tycka bra om mig. Tydligen så är ni fortfarande era reserver mobiliserade. Jag tar pengar, jag skiter i vilket. Så länge landet är glatt i mig så är väl jag nöjd. Vi kan ha 360 soldater. Det var du som skulle på väg ner dit. Du har hand om Mr. Turkiet. Olja, perfekt. Jag tänker på att vi fortfarande letar upp det, men nu är det Kina som är het på marknaden här på tanke på att de inte har en enda jävla soldat och de har ingen industri och de är fortfarande uncivilized. Nej, vänta, slängde du ut mig ur Egypten? Fan, jag hade inte koll på det här området. Ja, men då lägger vi bara till dem igen då. Det värsta är nu har vi lika många points och jag borde verkligen ha bannat deras embassy. Ja, goddammit. Att de lyckas suga sig upp så mycket under tiden. Men därför att jag är spel så kan jag nog banna dem innan de hinner kasta ut mig igen ifall jag bara håller ett öga på ett. Ni får säkert bli hur mycket aggressivare än ni vill i befolkningen, gör ingen skillnad. Ni vill ha mindre arbetstid, men det går jag inte med på 5 öre. För det är exakt vad det kostar. Och ja, har ni fortfarande Korea och sånt här? Det verkar som att jag suger på er den här jäveln här nere. Det värsta är att jag kan inte suga på mig Frankrike som en allians den här gången för att hjälpa mig. Så de här kommer ju skicka upp, men jag tror att de kommer få så pass mycket styrk som inte någonting att säga till dem. För nu är min armé ännu bättre. Jag menar, vi spelar skiten nu Britannien och det ska ju vara världsmakten det. Eller är de världsmakten? Är det Tyskland? Nej, det är Britannien. Vi börjar ju närma oss Tyskland då. Vi börjar bara få igång industri. Vi har mycket starkare armé än dem. Mycket mer precis. Vi är bara Frankrike som har mer prestige än oss. Vi har en jävligt starka med faktiskt med våra reformer och sånt. Det är perfekt. Ja, det är bara industri då. Den har ju mer än tripplats under tiden så. Åh, ja, ännu mer precis. Då kommer vi ännu närmare fransosen. Åh, ja. Turkiet, du verkar kollapsa här igen. Är det kurder och armenier? Det verkar som att vi blir självständigt. Det hoppas jag verkligen, för då kan jag ockupera de länderna väldigt billigt. Åh, rabatt på döda folk. Social reform desire, en liten procent. Yeah. But that's not gonna help you now, is it? All pops, det är bättre att bara det området blir lite grinigare. Det verkar som att folk är väldigt griniga här. Varför är ni det? Vi har nyss kommit ut ur ett krig. Ja, just det. Det är därför de vill att vi ska göra sociala reformer. Jag menar, gör vi alla sociala reformer så kommer vi inte behöva bråka med dem längre. Okej, vad är det folk vill mest nu då? Child labor restricted. Ja, men den är en ganska enkel reform egentligen. Så vi tappar lite output bara. Så, är ni nöjda nu? Slutar ni bråka? Ja, det verkar som det. Fast de ökar igen. God damn it. Ja, armera tar mindre. Nu kommer de bara vara, men nu ska vi minimum wage. Ah, shit. 99% bra. Vi har nästan 100% fungerande administration. Det kan vi nästan smyga in och kolla här, va? Ja, vi har nästan den där extra pointen. Jag vet att vi förlorar 2% där, men det är där, då får vi provinser snabbare integrerade och då kan vi tjäna lättare pengar på dem. Vi får cores på dem liksom och det är riktigt härligt att ha faktiskt. Känner att ni har kommit hela vägen förbi igen, eller? Vi kan till och med ta bort det nu ifall vi vill. Så sure. Ni ska både förbereda det blir perfekt. Så när ni är på plats så hoppar vi på stackars Kina här. Vad skulle vi kunna justify? Jag hoppas vi har ännu mer rabatt nu. Place in the sun? Demand concession. Nej, det är ju till och med dyrare place in the sun. Jag tror att det blir bättre på demand concession. Vilket fortfarande är otroligt billigt. Då satsar vi på det området och det området igen. Bara att denna gången kommer vi faktiskt ta på oss fler än tidigare. Hallå, kan ni bara släppa kurderna och armenierna här och alla blir glada? Ja, då är det val igen. Undrar hur så kommer vi in i det valet. Det är troligtvis det största partiet, men liberalerna har fan kraftigt ökat. Men jag hatar liberalerna för tillfället. För de gör att jag inte kan tjäna en massa pengar och jag behöver en massa pengar ifall jag ska vinna det här jävla landet. Vi är den starkaste militären i världen när vi inte är i krig. Det är jävligt bra jobbat för oss. Sure, vi slänger väl in lite healthcare. Så, är ni nöjda nu? Nu har vi till och med att ni har healthcare. Nu ska vi nog se att den här, ja titt, nu har procenten det droppat, det är det jag pratar om. Och du vill ha 100% effektivitet och det kostar pengar. Det droppar när vi drömde igång att vi skulle ha sjukvård. Och det ska ni ha, men inte just nu. Jag måste investera pengarna. Ni får ju sänkta skatter.
Det räcker väl en stund. Ni har väl rå att äta, antar jag, ibland. Och det är väl en förbättring av vad det brukar vara. Varför får jag se Bulgarien och sånt? Jag bryr mig inte. Egypten jag bryr mig om för att jag ska... Oh god, Italien är där också. Kan ni ge fan i mitt Egypten eller innan jag attackerar er? Jag kommer invadera ert förbannade land ifall ni fortsätter så här. Meetings not allowed. Det hade varit trevligt. Men jag tror nog att vi behöver det. Jag kanske helt enkelt får ge upp den här. Men grejen att jag har ju redan Suezkanalen och det är det viktigaste. Sen om Egypten kommer att bli uppätet av Britannien, då får jag väl leva med den. Vi är inte riktigt inne och... kolonisationen här än, men vi borde nog garanterat väldigt starkt börja bygga våra hamnar och sånt igen. Du, bara därför att vi lärde oss av vårt misstag här nu. Vi bygger lite mer fort här, va? Perfekt, för den här provinsen så fick mest stryk. Och vem vet, vi kanske blir inryckt i ett krig vi inte vill vara i igen. På tal om det här området också nu när jag tänker efter. Försvaret och allting, det är så billigt för oss, men ni har betalat för allting i det här, så det är ju ingen skillnad. Vi skulle kunna göra fler fort ifall vi tog den military technologyn och utvecklade den mer, men du tycker inte jag gör det? Vi behöver garantera en armé där och vi skulle faktiskt behöva skicka ner igen i kolonierna. Hur ser du ut i kolonierna? Dog ni eller? Nej, du är kvar och du existerar. Vi ska inte vara... Nej, för fan! Pacifier! Nej, vad fan! Vi ska ju döda folk! Vad är det här? Hemskhet är gratis research point. Ja, men just... kill them. There we go. Oh, better administration efficiency. Jävlar vad det bunkrar upp pengarna. There is no god. Så bra. Sluta vara religiösa så ni kan bli mer intresserade av att arbeta i fabriker. Business. Vi skulle kunna öka education ännu mer. Och den har faktiskt kraftigt ökat i humör han kör här. Jag menar, 2 månader så är det 0,1. Så 20 månader söker. Okej, okay, we got a long way to go. Men vi har kommit en jävla bit i alla fall. För den ökar med 100% de här två, de andra. Vi skulle nog faktiskt kunna börja göra armén starkare, antar jag då. Vi är inte riktigt närmare. Cheap iron, jag menar vi har en jävla järnindustri, så sure. Vi har ju coal där också, cheap steel. Vi skulle behöva den här också för att göra att fabriker jag pressar ut med. Men de verkar gå ganska bra ändå på tanke på att jag pröjser för varenda fabrik att de ska gå bra. As you can see. De går baka då, men de fan pröjser jag fört. Ni blir effektiva till slut. Där släppte ni ett land. Ooh. Självständighet, vad trevligt. Det är bra det för Turkiet. Då kan jag bara äta upp er och visa vem som är störst, värsta och hårigast av alla. Mer olja, det är perfekt därför det är snart vi börjar producera med stridsvagnar. Och stridsvagnar, de är riktigt bra på att ockupera provinser och speciellt att förgöra de andra arméerna. Eller vad säger du, mister... Jaha. Mister en jävla massa människor och 3% av parlamentet. Det är en massa liberaler här, men skulle ni vilja bli lite mer sån här? Ja, det blir bara grinig när jag käftar emot det. Vem kunde ha trott? Vi har flattat en armé, då köper vi in en ny. Vi fick gold standard där tror jag till och med. Vilket är väldigt bra för det kommer ta hand om inflationen och allt sånt där jävla tjuta flöjtas. 6 stycken. Nej, vanligt sånt där artilleri, för jag tänker inte ens kolla ifall vi kan bygga hästar än. Utan nu har vi kommit det här, vi kör motordrived. Precious metal, och den kommer vi garanterat få med när vi börjar bråka här. Ännu mer pengar, för om vi adapter vår ekonomi med låg skatt, det betyder att vi kan höja när det blir riktigt hemskt. Och till exempel kunna få in de här liberalerna som har mycket mindre skattepolicy. Då är vi liksom redan förberedda på det. Den har vi redan ökat en gång på tanke på att vi vill göta dem här mer, men vi behöver inte öka mer på grund av att vi hinner inte ens bygga upp det i tid. Men jag skulle kunna tänka mig att sänka med 5% för båda klasser igen. Åh, vad hygglig jag tror oss. Nej, jag sköjer bara. Vi sänker den här till 50%. Kan vi få ner båda till 50% så hade det varit en halleluja. Du, jag tar en minus här. Nu har vi 50%. Nu är jag jävligt hygglig som jädrar den här ekonomin till er. Så nu fick ni in det här partiet igen. Nu behöver vi bara få igenom cheap iron så har vi armén fungerande. Kan ni komma hem snart eller så? Bra, nu ska vi starta ett krig här. Eller vi ska börja fabricate. Oh ja, oh boy. We want to demand concession. Kan inte vi ha kvar från den förra gången vi gjorde det här? Och det betyder att... vi ska få monopolet på Sudoku och VT. Jag grejer att vi borde ju förlora Finland bara så... Åh, oh, jävlar. Blir ni religiösa? Ja, nu försvann ni rösträtten här och nu är ni oppressed och allt sånt. Okej, okay. Det går bra för er i Turkiet eller är det nu beskrivet? Där blir ni påkomna. Ja, men det behöver vi inte bry oss om. Vi ville kanske bli påkomna. Det kanske gick igång lite på det. En fin blandning av alla faktorer. Vi täcker alla regioner här var redan. Ja, det gör vi. Jag vet att jag kommer förlora och jag är jävligt irriterad över det, men vi får i alla fall hoppa på Kina nu. Bra, United Kingdom slutar här en stund. Nu kommer ju de här slänga ut mig, men hinner jag komma fram till 50% så kan jag nölla deras poäng. Det får jag nog hoppas att jag klarar av. Jävlar, men det är Britannien fortfarande där, men de är inte lika med det för de måste tänka på sina andra miljoner provinser. Titt, nu lämnar de med. Det är bra, de kan lämna det för evigt tycker jag.
Så ni riktigt hygger era jävla italienare. För kastar jag ut Italien så kommer ju bara Britannien slänga ut mig istället. Shit. Det blir mer socialister, det blir perfekt. Vi får komma ihåg att det är Feng Tai, Qing Feng Tai vi är sugna på. Det är Clear War, Demand Concession. Vi kör vi Qing Feng Tai. Vänta, det hette väl inte Qing Feng Tai förra gången va? Eller jag bara döm i huvudet, det kanske jag gjorde. För jag hade för mig att det bara var här uppe och heta någonting. What the fuck? It's not here. Räknas det som en koloni för er nu eller? Men det gör det ju. Det är inte undra på att jag inte kan demandet då. Ja, men den här kolonin kan vi väl ta senare då. Det är väl inga bekymmer. Hur fan, jaha, det är väl när vi gjorde det här treatet då. Jag antar att jag kommer få ett offer att få den här provinsen också. Jag bryr mig bara om att jag vill ha West Shandong då. Ja, det är Shandong jag vill ha. Declare war. Demand concession. Vart har vi West Shandong? Vi ska nu höra att ni gömmer här någonstans. Det är inte en koloni. Försök inte med mig. West. East Shandong. Men är ni... Ni blev också ett sånt område bara därför att jag ockuperar er för ett god fucking damn it. Ja, jag kommer ju kunna demanda er senare då antar jag. Så jag antar att det kan vara en bra idé att plocka den här provinsen som ligger precis vid vattnet. Eller vill vi ha den här under? Här bodde ni inte lika med folk, så jag vet inte om jag sögen på det, men... Jag hade ju ett par miljoner och en massa te. Men ett par miljoner är ju bättre än ingen miljon. Och så kommer vi närmare Peking. Ja, men vi tar Qing East Shandong då. God fucking damn it. Så får vi ta placen i den sand. Qing East Shandong, där har vi. Titt vad billigare den var. Proceed to declare war. Likely, aldrig går med perfekt. Tyskland stod likely, jävla vet du om de säger nej till det, för jag behöver verkligen allting jag kan få i det här kriget. Du slår han ner Korea, du går ner dit, och det var en provins fel du, det var inte bra det. Men du ska i alla fall dit, och du ska dit. Whatever. Du kan stå där du står, nej du kan gå in dit och bråka ifall du känner fort. Alla är välkomna. Så, nu har vi attackerat vi på alla fronter utan mobiliserade reserver. Och hur många har de att försvara sig med? Nu ska vi kolla deras hemska armé. Ah, 26 brigader. Ah, jag känner mig redan övermannad. Accept. Bra. Och Finland har ingenting att säga till om det här. Perfekt. Sätter vi upp allt område här vid vattnet så blir det helt perfekt. Och till slut kommer vi igenom. Men vi får ta de viktigaste krigen. För tar vi bort de viktiga provinserna för Kina kommer de inte kunna säga emot oss sen när vi ockuperar dem. Ännu värre. Sankt Petersburg. Nej, vi måste tänka på prestigen. Prestigen framförallt. Jag hoppas fan att vi kan få igång järnvägen här också någon gång. Vi kommer väl någon dag så kommer vi väl få en ordentlig järnväg här så vi faktiskt kan åka in med Tokyo Drift. Du kan smyga in mot Peking. Jag tror att de här kommer surrender väldigt fort faktiskt den här gången. Får väl helt enkelt hoppas på det. Oh, du kunde inte ens gå de här vägarna på tanke på att du ställde dig där. Ja, vi kan väl leva med det. Jag är redan ockuperad, perfekt. Nu har man så otroligt små arméer så det är ingen idé ens att bry sig att de ockuperar våra. Du ska dock slå ner dem här så fort du kan. För de faktiskt utgör någon form av ett hot. Bara ta Peking här så får vi en 60 årskor. Vi kommer inte kunna demanda hur mycket som helst. Men vi får helt enkelt göra så här att vi ska ha place in the sun då. Place in the sun. Ja, det var inte så mycket. West Shandong. Yeah. Nu är vi uppe i 15 här så säger vi att vi klämmer på en till och så är vi nöjda. Och det är att vi tar det här området. Och då får vi mer än vi fick förra gången när vi försökte declare war. Du ska springa hela vägen igenom du har tänkt. Men du är ju också på väg dit. Ja, whatever. Ni kommer säkert att hjälpa varandra. Fortsätt mot Kina i alla fall. Eller Peking. Du går ner dit. Du ska stå på provinsen du står på. Tydligen kan du inte ockupera, men whatever. Vänta, kan vi inte döda varandra armén? Du lever för det här vilken sekund som helst. Nu har vi Sheep Iron. Men vi är i krig så det kommer inte riktigt synas av direkt än. Men shit, dude, we have something. Så jag tror att vi kan bygga bättre fort. Det är en bra militär investering. Stil kan vi ta senare av bättre forter. Det är inte så outdated eller går så fort för att det ligger så efter. Vi till och med kanske skulle börja i flottan också för en fungerande. Åh, men bryr vi oss? Nej, vi är lata jävla svin. Du skulle kunna skämma bort den faktiskt och gå så. Nej, vad du var redan på väg dit. Ja, men då går det bara riktigt. Ja, det blir så dåligt uppdelade alla brigader. Ännu mer output. Se, ökar ekonomin ännu mer. Det är så bra vet du att ha såna här billiga tekniker.
Jag vet att vi använder spade och yxa för att få ut stenen. Nej, nu spränger vi upp hela förbannade berget och kastar ner döda ungar. Var de döda ungarna kommer ifrån, det ska vi nog inte ifrågasätta. Dan är på väg ner dit. Han kommer fortsätta här och Dan kommer gå dit. Så vi har basic en armé här som kommer få sprigge som utav helvete rakt igenom och försöka ockupera Quang Ding eller vad fan det var nu var. Gå rakt igenom så du kan du plocka deras kapital. Jag bryr mig inte så mycket. Vi kan förlora Warwick så sen jag antar det är bättre för vi har jingoismen i vårt land. För vi är så jävla aggressiv och sexuellt förtryckt. Så vi kommer nog kunna ockupera vad vi vill. Titta, de går nog redan på båda delar, va? Ja, perfekt. Då suger vi bara på oss en extra på vinst till då. Jag tror att jag kommer få den där special offer igen. Bara på grund av att det hade varit så otur. Och det är att vi vill ha det här området så vi fint kan länka igen och ta trupper på ett bättre placerade. Så vi tar en till sån här place in the sun. Får jag göra det, Kina? Jo, det är klart du får, tror jag. 5 på vårskor, perfekt. Eller ska vi ta en till? Vågar vi? Nej, vi kan alltid ha ett till krig om 4 år och då kan vi suga på oss ännu mer. För det blir ju testkrig ifall det blir en extra infamous som det blir alla andra gånger. Du går med på den dealen vi gav, eller? Ja, bra, perfekt. Titt! Titt! Vad var det jag sa? Vi kan göra fler stycken grejer här. Vi får det jävla unequal treaty varje gång. Men nej, vi ska inte ge tillbaka de här grejerna. Jag menar ens vilken relations. Game, yang, sing. Ja, vi får en till provins. Fuck that. Jag vet att det är bra med ännu mer prestige. Men vi vill ha landområdena. För det är det vi har kommit in famous. Så vi gjorde väldigt bra som gjorde det här valet. Folk bygger in på det, men det skiter jag fullständigt i. Så. Cut fucking David. Andra gången ska vi inte förlora det. Hur mycket mer befolkning fick vi? Ja, vi snodde på oss några extra miljoner. Det blir helt perfekt. Det här skulle vi då... vilken var du tänkt att vi kunde integrera direkt? Det är perfekt. Så, vi hade ingen minister gubbe där så vi kan inte flytta runt dig. Ni skulle kunna åka hit. Slö ihop er så det ser mindre hemskt ut. Har de kastat ut er så ge upp till henne? Nej. Men jag tror att det är dags att du kastar ut Italien för de är väldigt nära. Så vi får helt enkelt expella dem. Så jag får få hålla en liten längre tid. Ja, det betyder att United Kingdom kommer att... håller på istället. Varför ska så många hålla på och bruka mjus? Jag tänker att det blir perfekt ifall du går ner och försvarar det här området. Du går upp hit igen. Jag tror att du går dit. Någon andra jäveln som är på väg ner dit. Du skulle kunna ställa dig där. Där skulle vi nästan kunna ha på samma millimeter om provinsen visar sig att kunna stödja så med soldater om en stund. Annars får du ställa dig här. Sen dig skulle vi också kunna ställa det här bara. Ja, ni klarar av det. Järnväg och sånt kommer säkert byggas inom viss tid. Tillbaka hit och du tillbaka dit. För de här provinsen så klarar av mest. Så, nu har vi dödat de här och snöger på oss en riktigt fin världsdel. Då förbereder vi oss för nästa krig och framförallt... Åh, jävla vad ekonomin gick upp. Det var framförallt skattebetalarna som kom in där, de extra miljonerna. Och Tyskland vill ha in oss i konflikter. Vilket krig då? Mot Hungary? Ja, men du, det verkar jag nästan intresserad av. Vi väntar, vi ger dem jämt några dagar här. Yeah, sure. Ta lite grejer här. Om det är några fler länder som dras in. Det är Italien också. Okej, Italien. Italien sitter fortfarande bråk i de här provinserna. Det vill säga de här två länderna. Vi har inte soldaterna här, men vi har Tyskland här med några jävla arméer. Så de är lite dåligt placerade, men jag tror att de kommer komma på rätt plats i slut. Och jag menar att sno ett litet landområde från de här. Det kommer de inte ge oss, men jag tror att vi supportar Tyskland så mycket vi kan. På tanke på att vi inte kan nog inte få tillbaka alliansen än. Vem var det som var den aggressiva och startade kriget? Show Wars. North German Austro-Broadly War. Det var Tyskland som startade för att de kände sig starka. Och de är ju starkare, men... Italien var väl indragen i den här konflikten. Nej, det är de som blir i krig med Italien. Ja, jag säger garanterat ja till det här kriget. Så nu kommer ekonomin ramla ner direkt. Men vi har större som är kineser. Och med det så säger jag till nästa gång. Tack och hej!